Det har blivit mammornas tur att flytta in hos killarna. Och så lutar det framåt. Han får fram en speciell känsla hos mig som jag nog aldrig har känt innan, tror jag. Men trivs du inte där så kan du komma tillbaka. Och ett oväntat besök. Ingen annan har fått mig att känna på det sättet. Just att man bara så här vänder upp och ner på tillvaron. En kille till då förstås med det. Vi var ju bara tre kvar, trodde vi. Ensam mamma söker. Söndag 20.00 på TV3.